Välj rätt verktyg för ett bättre bygge. Gräv med spett eller spade. Använd markborr och marken är mjuk. Håll koll på nivåerna med ett vattenpass, rotationslaser eller transparent vattenslang. En rejäl balja funkar perfekt för att blanda cement om du inte har en blandare. Hammare, fogsvans och skruvdragare är också bra att ha till hands. Tänk på att däcket ska skruvas, inte spikas. Och vill du göra en klok investering, rekommenderas en Kap gersåg.